Hey yo, Sverige! Nu jävla släpper vi bomber över er. Jag är med mig Ludvig från FR. Första gången ni spelar i studio. Vad? Vi kanske skadar dig i helgen, men vi hjälper av det. Ni kanske vill se oss för döden, men vi skiter i det. För det är Ludvig från FR, och har du med det? Ni hatar oss, vi hatar er. Ja, jag må tacka för det. Vi kanske skadar dig i helgen, men vi hjälper av det. Ni kanske vill se oss för döden, men vi skiter i det. För det är Ludvig från FR,